Hej och välkommen. Det är en sann glädje att få hälsa dig välkommen hit till SLU och till fakulteten för veterinärmedicin och husdjursvetenskap. Och det är extra roligt att du har valt att plugga djur hos oss. Jag heter Rauno Niskanen och jag är dekan. Det vill säga jag är chef och ledare för fakulteten för veterinärmedicin och husdjursvetenskap. Under din tid här på SLU kommer du växa in i ett vetenskapligt sätt att arbeta och tänka. Du kommer att lägga grunden för din yrkesidentitet och det jobb som du alltid har drömt om. Och sist men inte minst, du kommer att knyta kontakter som du garanterat kommer att ha nytta av hela livet. Under studietiden kommer du att lära dig mycket om djur. I Sverige har vi god djurhälsa och det beror på att vi har lång tradition av att arbeta förebyggande. Och det gäller såväl sport- och sällskapsdjuren som de livsmedelsproducerande djuren. Och vi ser fram emot att ha dig med i arbetet att utveckla detta koncept. Under resans gång kanske du också blir intresserad av att forska. Intresserad att anta utmaningen att lösa problem och bygga ny kunskap för djuren, men även för människans bästa. Jag är övertygad om att dina studier kommer bli en spännande resa för dig, både kunskapsmässigt och socialt. Här hos oss finns förutsättningar. Allt är möjligt. Jag hoppas att du kommer att trivas hos oss på SLU och på fakulteten för veterinärmedicin och husdjursvetenskap. Återigen, hjärtligt välkommen. Och vi ses. Hej då! Hej, jag heter Johanna Pennell och jag är vice dekan med ansvar för fakultetens grundutbildningar. I min roll så leder jag programnämnden som ansvarar och fattar många beslut kring våra olika utbildningar. Jag hoppas verkligen att ni kommer trivas här vid SLU. En av de viktigaste sakerna med universitetsstudier är att lära sig skilja på fakta och åsikt och att utveckla sitt kritiska tänkande. Och med kritiskt tänkande så menar jag inte negativt utan reflekterande och analytiskt och en förmåga att se på både problem och lösningar från olika vinklar. Det är meningen att studierna ska vara utmanande men också intressanta och roliga så att det är väl värt att spendera sin tid här och studera. Jag hoppas att det kommer bli roligt och att ni trivs. Och det finns egentligen bara en sak som jag skulle vilja att ni tänkte på under studierna och det är att ni har er hjärna som er hobby. Hjärnan är nyckelfaktorn och verktyget för att ni ska må bra och ni ska klara studierna och ha roligt. Så ni behöver tänka på att ta hand om den hela tiden så att ni kan ha det så bra som möjligt. Och då behöver ni sova, även om ni är unga och pigga. Och ni ska ha roligt och träffa kompisar. Ni behöver äta vettigt och så behöver ni studera, både strategiskt och fokuserat såklart. Men sen se till att koppla av och vila och röra på er. Så ger ni er själv de absolut bästa förutsättningarna för att ha en bra studietid här. Och också att bygga kontakter, både nära vänner och professionella nätverk för resten av livet. Välkomna hit! Hej, jag heter Sofia Nyman och jag är vice dekan för jämställdhet och lika villkorsfrågor här på VE-fakulteten. Här har vi en värdegrund där demokrati, människors lika värde, mänskliga fri- och rättigheter och en öppen och fri diskussion är grundläggande. Jämställdhet mellan samt nolltolerans mot diskriminering oavsett kön, könsidentitet, könsuttryck, sexuell läggning, etnicitet, religion, funktionsnedsättning och ålder är väldigt viktigt för oss här på SLU och är en självklar del i vår värdegrund. Jämställdhet och mångfald är en extremt viktig resurs här på SLU och det är både bland anställda och bland studenter. Det är väldigt viktigt för oss att ni är trygga och känner er välkomna och mår bra.
Det ger goda förutsättningar för en bra studie- och arbetsmiljö och i slutändan också en väldigt god förutsättning för goda resultat. Vi arbetar både aktivt och proaktivt med jämställdhet och lika villkorsfrågor. Och skulle det vara så att ni ser något, är utsatta för något, till exempel en trakasseri eller en diskriminerande handling, så kontakta någon i närliggande miljö, till exempel en lärare eller en programstudierektor, så kommer de guida er vidare. Och all information finns också på SLU studentwebb. Hjärtligt välkomna och jag hoppas ni får en underbar tid här på SLU.